Jag har skrattat. Då har vi en pinkod på 1428. Är det samma? Melinda, ja. Det här brukar jag ju ha Teams-länken. Det är det jag vill ha. Ja, jag ska bara stänga.
Nej, jag vet det var inte. Har alla lyckats logga in? Som är på plats? Ja. Då kan vi autoersätta. Jag var inloggade. Det var innan så Tony. Ja, precis. Jag har anmält honom. Jag har anmält honom. Ska vi se. Den här den fungerar. Jag hörs tydligt. Är det så? Tummen upp från Peter. Det var ju bra. Tack. God kväll allihopa. Och välkomna till juni månads fullmäktige. Det sista innan sommaruppehållet. Midsommar står för dörren. Idag ska digitala fungera och vi visas på webben, kan informeras om. Jag kan också säga att åhörarna hänvisas till balkongen. Tack så mycket. Har vi åhörare med här? Och vi kommer ju att aktionera oss för en fika senare. Vi har fika där nere. Det är redan nu så ni kan ta kaffe och dricka och lite tilltugg. Och lite karameller har vi också att bjuda på. Med detta så kommer jag att förklara fullmäktige för öppnat. Så kommer vi till ärende nummer 2 och det är en godkännande av kallelsen. Kungörelse om sammanträdet har anslagits på kommunens anslagstavla den 3 juni 2022 och sänds till kommunfullmäktiges ledamöter och ersätter samma dag var jämte tillkännagivande om sammanträdet varit infört i Helsingborgs Dagblad och Nordvästra Skånes tidningar den 10 juni 2022. Kan vi med detta godkänna kallelsen? Ja. Svaret ja. Så kommer det ett upprop av ledamöter och detta det tar Linda hand om. Varsågod Linda. Tack. Jag ropar upp er som är tjänstgörande. Vivica Andreasson, Jan Karlsson, Martin Sjöström, Janet Norbeck, Joakim Sandberg, Roger Nilsen, Annika Fink, Murat Espalci, Åsa Holmén, Bodil Hellberg, Nils-Göran Nilsson, tjänstgör för Barbro Nilsen, Ronny Sandberg, Johanna Chimpoero, Mikael Mortensson, tjänstgör för Isabella Janko, Vitten Mortensson, Menai Nocik, Lennart Fredriksson, Florian Bobosea, tjänstgör för Åtmanar Tawalbe, Gun Friberg, Daphne Lugici, Rickard Ridvall, tjänstgör för Lucy Glinka, Johan Bergqvist, Marika Lindberg, Peter Lindberg, Rickard Mattsson, Sten Hugosson, Jan Hennix, Rolf Lundqvist, Marcus Möller, Tony Wiklander, tjänstgör för Anna-Lena Olsson och Harry Rosqvist, tjänstgör för Anton Holmberg. Bland de ej tjänstgörande ersättarna så är Ulf Söderström närvarande, Monica Glans, Gunilla Pellinen, Sven Olsson och Campus Arvin. Är det någon som inte blivit uppropad? Så, tack ska du ha Linda. Så kommer vi till nästa. Vi kommer till punkten 4. Vi ska ha ett godkännande av föredragningslistan. Vi börjar här med under punkten 6 så har vi ju bjudit in Ulf Tysell som är närvarande här idag som är vd på NSVA som kommer att rapportera från NSVAs verksamhet. Jag vill även fråga fullmäktige för det har kommit lite sent in. Vi har bjudit in Magnus Kaiser, vår kris- och säkerhetssamordnare som gärna vill komma och rapportera för hans verksamhet och där behöver jag ju fråga fullmäktige om fullmäktige kan godta att vi tar in Magnus ikväll utan att vi har hunnit annonsera om det tidigare. Kan vi göra så? Jättefint, tack ska ni ha. När vi sen kommer till punkten 7 så har vi ju fyllnadsval som Kristdemokraterna kommer att hålla. Punkten 8, nyinkomna frågor, den utgår, vi har inte fått in några. Och punkten 9, nyinkomna interpellationer, det är även den kommer att utgå. Och sedan har vi då punkten 17, vi har inte fått in några nyinkomna motioner, så den utgår också. Och då frågar jag fullmäktige, kan vi med detta godkänna föredragningslistan? Ja. Svarade jag.
Då är vi på punkten 5. Vi ska ha val av 2 ledamöter och justera protokollet. Justeringstiden blir på torsdag den 23 juni klockan 14.00 på stationen. Och vi har fått in förslag på Gun Friberg och... Jag tappar ett namn. Rolf Lundqvist, det visste jag. Jag sa fullmäktige, kan ni bifalla Rolf Lundqvist och Gun Friberg? Ja. Tackar vi för. Så är det jag. Så kunde jag glömma ditt namn. Be om ursäkt. Så Ulf, scenen är din. Information ifrån NSVA. Varsågod. Jag kan meddela att Magnus Kaiser är på väg in, så han ska nu hinna hit i tid. Men nu har du ordet, Ulf. Starta mikrofonen, tänker jag. Nej. Måste göra så. Oh. Nu så, nu är det bättre. Tack så mycket. Och det är kul att vara här igen. Det är ett år sedan senast ungefär. Jag tänkte så att förra gången jag var här så pratade jag ju väldigt mycket om NSVA och hur vi fungerar och vår roll då som kommunens VA-organisation. Och den här gången tänker jag inte prata så mycket om det, utan det tänker jag att det gjorde vi förra gången väldigt mycket. Och som sagt, vi funkar ju som vilken VA-del som helst i en kommun. Ska jag säga något lite så är det bara det vanliga. Den hoppas jag ska vara snabb på. Och den här tänkte jag bara säga att påminna alla om VA-kollektiv... Vad fan, den flyttar inte sig. Jag får hjälpa med det här. Nu kom den. Ursäkta. Därför inte, tror jag hade fixat så den här funkar. Nu funkar den. Påminna alla igen. VA-verksamheten är ju taxikollektiv. Och vi ska göra ett nollresultat varje år. Och det är ju samma regler för NSVA som kommunens VA-bolag som för övrig VA-verksamhet. Sen kan man då gå plus och minus ett år och på totala VA-verksamheten. Och då har man 3 år på sig att jämna ut eventuella överskott och underskott. Det vill säga då måste man justera taxan om man har gått med underskott. Och vi kan ju se att om vi bara tittar på året så finns det ju många utmaningar med stigande priser. Inte bara för vår verksamhet utan i hela omvärlden. Men jag tänkte faktiskt göra så idag att prata lite om vattensektorns utmaningar. Så ni får en liten... inflygning utifrån helheten och sen landar vi ner i Åstorp på slutet här. Och det här har ni ju säkert sett allihopa, vattnets kretslopp. Vi jobbar ju både med själva vattensidan och med näringssidan. Till vänster så ser ni då återföring av näringsämnen. Det här är något som blir viktigare och viktigare att jobba med de cirkulära systemen. Och vi jobbar ju en hel del med det att försöka då återföra framförallt näringsämnen till åkermark. Men också titta på att återanvända dricksvatten. Och kanske använda dagvatten för olika saker som man normalt sett inte gör. Och dagvatten är då regnvatten. Men om man tittar på VA-verksamheterna runt om i Sverige så det är ganska många som hanterar VA-frågor på den lite övergripande nivån i Sverige. Därför så har vi lite klurigt. Det kommer regler och lagar och förordningar inflygande från många håll. Och ibland så är de här motstridiga mot varandra dessutom från olika myndigheter. Och det är ju någonting som vi som bransch försöker att skapa en kraft för att vi ska kanske samla dem på ett par myndigheter i alla fall. Typ Havs- och vattenmyndigheten, Livsmedelsverket och kanske Naturvårdsverket. Men den stora spelaren i VA är EU. Mycket av det som hamnar på avloppsvattenregler, dricksvattenregler, kommer från EU-direktiv. Och ni vet ju alla att just nu så är det ganska mycket fokus. Vi pratar om Green Deal, vi pratar om taxonomi. Och för vår del så finns det en massa saker som kommer påverka VA-verksamheten framöver. Vi har precis, just nu håller vi på att implementera dricksvattendirektivet, ett EU-direktiv hur vi ska hantera dricksvatten som nu Livsmedelsverket skriver förordningar och regler till. Och det vi vet är att det kommer bli mycket tuffare för VA-verksamheten och för oss när det gäller vatten. Det kommer bli högre krav på provtagning, högre krav på säkerhet, högre krav på redundans, högre krav på vattenförluster och att detta kommer komma i förordningar. Och regler, så det är någonting som vi kommer att inte kunna välja bort, utan vi måste då hantera och investera i de systemen som krävs för att uppfylla det. När det gäller
avloppssidan så är avloppsdirektivet under omarbetning. Och jag har ju pratat för den här så kallade VESO-domen som stoppar möjligheten att bygga kommunala reningsverk. Det är ju någonting som vi vill jobba på EU-nivå då från branschens sida för att få till en förändring. Nu är det tyvärr som så att Sverige är ordförandeland där den här ska upp och revideras. Och som ordförandeland så ska man inte påverka och jobba så mycket bakom kulisserna. Så det arbetet måste man göra innan i så fall för att kunna få till någon slags förändring. Tittar vi på den större biten i VA så har vi ett stort förändringstryck på verksamheten just nu. Det är inte bara här utan det är liksom i hela Sverige. Och det här har ni hört många gånger och det är rätt. VA-anläggningar, vi har en gammal infrastruktur. Våra ledningar, dels så håller de väldigt länge och det är bra. Men de börjar bli till åldern på många ställen. För vår del så jobbar vi med en reinvesteringsplan och den ser ni i affärsplanen varje år. Där vi har räknat fram exakt hur mycket måste vi förnya och förbättra i våra ledningssystem varje år. För att vi ska hålla en rimlig takt. Och klimatförändringarna kommer påverka oss. Vi ser väl nu nere i Europa tydliga konsekvenser när Italien måste stänga dricksvatten på nätterna i norra Italien. Vi har många ställen där torkan är så stor nu som man knappt får något vatten. Tack och lov att vi bor i Sverige, men klimatförändringarna kommer påverka även oss och vi ser det redan i form av regn och också faktiskt torka när vi tittar på tillgången till grundvatten. Och som regleringarna har pratat om, lagstiftningen blir hårdare och hårdare inom miljöområdet helt enkelt. Folk flyttar och rör sig. I den här regionen så flyttar det till den här regionen. Ganska så mycket. Vi har en inflyttning. Vi växer. Och det gör också utmaningar för VA-systemen. När vi växer väldigt mycket och systemen är 40-50 år gamla så till slut så får vi problem med kapacitet. Och tittar vi här i kommunen så börjar vi få kapacitetsbrister i våra spillvattenledningar. I takt med att vi exploaterar. Och då måste vi jobba med de bristerna och åtgärda det. Det finns lite olika sätt att jobba framgent. Jag kommer till dricksvattensituationen sen också. Tänkte ta den lite separat. Vi vet att vi måste jobba med digitalisering och sen säkerhet. Nu hörde jag att säkerhetschefen ska komma och prata sen. Och det är samma sak för oss. Det är tuffare och tuffare krav på VA-verksamheterna kring säkerhet. Och det blir jobbigare att jobba. Man måste ha tvåfaktorsautentisering för att titta. Alla får inte leva och se alla ledningar. Det är noga vad vi skickar ut för material med tanke på sekretess kring olika typer av dricksvattenanläggningar. Så det blir inte lättare med hårdare säkerhet. Tittar vi framåt ur branschens perspektiv så kan man ju säga att vi rör oss mot det hållbara och cirkulära samhället. Vi måste använda kretsloppen, återföra näringsämnen till åkermark. Det blir ännu tydligare nu när man tittar på till exempel fosfor som vi vet är en ändlig resurs som bryts i Marocko till 90% när man tittar på det som blir material till handelsgödsel. Och för vår del så har vi redan börjat titta på system för att kunna återföra så mycket näring som möjligt. Men i första hand så jobbar vi uppströms för att få ett slam som är så bra som möjligt så att man kan använda det direkt. Sen finns det lite olika metoder för att sen jobba med näringsämnena. Och det var det jag pratade om, jobba uppströms, se till att giftet, att de här gifter och kemikalier inte kommer in i produktionskedjorna. För då slipper de landa på reningsverken eller i dricksvattnet och blir jättesvåra att rena bort sen i slutändan. Vi tittar på fossilfria energikällor. Nästan varenda reningsverk kan ju producera biogas. Och idag då med gasleveranserna stryps så blir biogasen än mer attraktiv att kunna ta vara och dra nytta av. Vi gör affärsplan nu på flera förslag att installera gasmotorer på reningsverken. För nu börjar det bli lönsamt att omvandla gasen till el och använda den. Istället för att bara fackla bort den. För har man ingenstans man kan göra av biogasen så är det inte så mycket nytta av att man kan inte sälja den så att säga. Vi har ett smart och funktionellt samhälle. Vi håller på att koppla upp våra VA-system också. Så våra kunder kan både bli delaktiga och medvetna om hur de nyttjar systemen. Och det här kommer vi uppkoppla i hemmet. Jag har en, jag får ta en sista bild av den smarta vattenmätaren som vi äntligen börjar få ut nu och på plats. Vi styr våra flöden i ledningsnäten. På många håll har vi börjat experimentera nu med att faktiskt styra med digitala datormodeller som sen predikterar regn och så styr man i ledningsnäten hur man flödena ska vara för att maximera den mängd vatten som man kan hålla i ledningsnäten.
var för snabb. Det är ju viktigt att vi kan få fram vatten till alla som behöver vatten. Och också då att vi kan bidra till att återföra näringsämnen så att man kan ha matproduktion lokalt. Klimatanpassning, det här är ju en stor fråga. I propositionen Vägar till hållbara vattentjänster så fanns det ett förslag som skulle kunna tolkas som att VA-verksamheten ska ansvara för all skyfallsplanering. Och det har vi ju då i remissvaret från branschen sagt att det tycker vi kanske inte är en bra idé. För det skulle innebära att VA-verksamheten då skulle ha någon slags veto mot all annan typ av planering för skyfall. Utan det är väl bättre att det ligger på den planerande delen i våra kommuner. Att ha det övergripande ansvaret för skyfallsplaneringen. Sen ska vi givetvis hjälpa till att sköta det som har med VA att göra, framförallt och ledningarna. Men oftast är vi duktiga på det och jobbar med skyfallsplaner redan och har modeller för dagvattennäten. Tittar vi framåt, det här är ett bild från Svenskt Vattens hållbarhetsindex. Vi har ett index i branschen där vi kan se hur hållbar VA-verksamheten är. Och vi är ganska bra i alla VA-verksamheter idag på att lösa de dagliga problemen. Tittar vi framåt så måste man nästan vara en stor organisation eller en del av till exempel NSVA för att ha orkat ta fram alla de planeringsunderlagen som behövs för framtiden. Det finns här för alla de delarna som behövs. Och som sagt, hållbarhetsindex, jag får säga några ord om det senaste hållbarhetsindex för Åstorp. Ni ser där det är lite rött här och var. Rött på leveranssäkerhet är dricksvatten. Och det är vi därför att vi helt enkelt idag går 100% på produktionen på sommartid. Det kommer vi lite till sen. Men en rimlig nivå som vi har satt som bransch är att man ska ha ungefär 20% marginal när man går på max för att kunna hantera störningar och kunna hantera att det faktiskt behövs lite mer vatten när man växer snabbt. Klimatanpassning och översvämningssäkerhet. Det är fortfarande regnen sedan 2016 som spökar när vi hade mycket källöversvämningar. Det är ett snitt bakåt i tiden. Men där jobbar vi med att se till att den typen av översvämningar inte får de konsekvenserna som det gjorde. Hushållning med ändliga resurser är också rött. Det är en enkel fråga kring det. Det är att ingen fosfor från reningsverken går ut på åkermark idag. Ska vi få ut fosforn från slammet och sprida slammet på åkermark så måste vi REVAX-certifiera reningsverken. Och det är någonting som faktiskt börjar bli lite aktuellt nu. Det kostar lite pengar att ha reningsverken REVAX-certifierade. Men är de det så är det möjligt att få ut och använda slammet direkt på åkermark. För då har man en kvalitet som då anses vara bra och tillräcklig för att göra det. Vi håller precis på med en ny slamupphandling. Så vi får se hur stor skillnaden blir mellan att behöva betala för att bli av med slam som inte är REVAX-certifierat och sånt som är REVAX-certifierat. Sen kan man ur ett rent säkerhetsperspektiv och det här att vi vill kunna ha en egen matproduktion och föra tillbaka näringsämnen och inte behöva börja beroende av handelsgödseln, en annan drivkraft. Vi anläggningar status också rött. Det är ju för att vi har en del anläggningar som vi vet att det beslutar att de ska läggas ner och det ska byggas nya. Och vi följer vår reinvesteringstakt som vi har sagt. Men i modellen här då har jag en diskussion med Svenskt Vatten kring. För om man följer man den modellen som branschen har tagit fram så bör man inte kunna bli röd på det i alla fall. Men vi har fortfarande några anläggningar som vi själva bedömer är ett skick som inte är liksom tipptopp. Så, det här ska jag bara konstatera att det här med hållbarhetsindex som jag precis pratade om, det är ju en del av de strategiska målen som ni allihopa som ägare har satt upp för bolaget att vi ska följa för att röra oss mot visionen. Tittar vi ur branschperspektiv och kunskapsmässigt så är ju inte kunskapen så hög. Det här är en undersökning som gjordes för några år sedan. Och man kan konstatera att bara 3 av 10 var oroliga för att klimatförändringarna ska påverka tillgången på vatten. Och vi som jobbar i branschen är mer oroliga än så. Självklart tycker man att skola och äldreomsorg är viktigaste samhällsfrågorna. Rimligt. Det var bara 12% som tyckte att VA var viktigt. Sen tycker vi som bransch att vi skulle gärna se att fler tycker att VA är viktigt. För utan vatten och avlopp så blir det också svårt att hantera den vardagen. Nästan var femte person dricker flaskvatten någon gång i månaden. Det är ju väldigt mycket dyrare och mindre klimatvänligt än att dricka kranvatten. Som det vi tycker att alla ska dricka och nyttja när vi har ett bra kranvatten. 6 av 10 vet inte heller vad vattentaxan ligger på och hur VA finansieras. Där har ju vi ett jättestort jobb att göra utbildningsmässigt. Så att man ska få någon idé och känsla för vad det kostar. Vi tar alla för givet att det finns vatten i kranen och att det är drickbart. Så att vi kommer tillbaka till det. Vi får fortsätta jobba som bransch med att sprida kunskap.
Nu ska vi segla in på lite av kommunens utmaningar. Och då finns det väl inget bättre än att börja där vi egentligen slutade med frågan om dricksvatten, som faktiskt är den viktigaste här. Det här är från en dragning som har dragits för kommunstyrelsen, så ni känner nog igen det, ni som har sett den en gång innan. Men det ni ser på den här är då en linje där det står 5000 kubikmeter per dygn, den här sträckan som går rakt över. Det är vad vattenverken idag kan producera på en liksom hyfsat schysst nivå utan att vi ska anstränga dem och liksom börja ta på reserverna. Ni ser också att den röda linjen, det är den faktiska produktionen. Och vid några tillfällen så har vi en produktion som är högre än vad vattenverket klarar av. Då tar vi från reserverna i våra täkter. Och det är väl okej att göra lite då och då, men inte i något längre perspektiv. Och om vi tittar på den orangea linjen så är det om vi har haft med 20% kapacitet som vi skulle ha extra för att kunna hantera just sådana här frågor. Och det här har ju accentuerat och accelererat de senaste åren, så vi ligger på maxkapacitet på våra vattenverk varje år. Och ju längre vi behöver ligga över den här röda linjen, ju svårare har vi att återhämta oss i våra täkter. Tittar vi sen fram till 2050 med den befolkningsökningen som är prognostiserad i kommunen, så ser det ju ännu svårare ut med den dagens produktion. Och det här vet vi ju om, och vi har vetat om länge. Det är ju därför ni har fattat beslut att vi ska bygga ett nytt vattenverk i Kvidinge. Men det har ju stannat upp i processen. För tittar vi vad vi behöver. Vi behöver råvatten från flera brunnar. Vi behöver ha renings- och produktionskapacitet så vi kan hantera och möta efterfrågan. Vi måste också kunna hantera planerat akut underhåll ändå. Vi måste ha reservarvolymer också i näten som gör då att man kan få vatten även om det händer någonting. Ni minns den här kurvan? Jag ska gå tillbaka två steg bara för att visa så. Lika för långt. Där. De här topparna som går över det som vi kan hantera som max. Om vi då bygger reservarvolym, då kan vi ta från reservarvolymen vid de tillfällena. Då behöver vi inte slita på våra borrar. Så kan man jämna ut det och hantera de här topparna på ett bättre sätt. Det är därför den här reservarvolymen i Björnås är så viktig och ligger i och projekteras. Okej, vad är nuläget? Och det här har ni ju hört sedan tidigare. Vi har brist på råvatten. Det är därför vi letar efter nytt vatten ute i Kvidinge. Vi har brist på reningsproduktionskapacitet. Lite olika på de två verken. Men framförallt är det att vi har ju inte byggt in den typen av rening som krävs för att i framtiden hantera de föroreningar vi tror vi hittar i dricksvatten. Ni vet, förra året, det var ju vid den här tiden, ungefär förra året, som vi skickade pressmeddelandet om att vi hittat de här resterna av bekämpningsmedel i råvattnet. Det är ju helt ofarligt i de halterna som det finns, men det ska ändå hanteras i framtiden. Och därav så behöver vi då börja tänka på hur ska det göras när vi ska rena det här vattnet. Och även då skapa produktionskapacitet. Man kan säga att ju mer avancerad rening man har, ju mer vatten tappar man i processen också när man ska göra rent vatten. Så då behöver vi komma åt mer vatten helt enkelt. Och då har vi det här projektet kring vatten som då pågår just nu. Och de tre första har egentligen inte med nya vattenverket att göra, utan det handlar om att hantera situationen just nu och för den här tiden fram till vi har det nya vattenverket på plats. Och det är ju då, den nya vattenledningen i södra industriområdet handlar mer om exploateringarna. Det är södra industriområdet också ut mot Hyllinge, att vi ska kunna överhuvudtaget fortsätta exploatera, så man behöver ha en vattenledning som kan få ut vatten i tillräcklig mängd. Överföringsledningen Kvidinge-Åstorp, det handlar om att kunna föra vatten mellan Tingdal och Kvidinge. Den behövs nu och den kommer behövas i framtiden när vi har ett vattenverk kvar bara. Och då är det en redundansledning. Idag kanske man kan skicka råvatten andra vägen in till Tingdal för att kunna producera lite mer vatten där vi har mindre i täkten. Och reservarvolymen på Björnås har pratat om, det är för att skaffa redundansen och volymerna ute i ledningsnätet så att man kan hantera de här topparna. Och sen har vi då själva vattenverket där vi behöver nya borrör och då bygga det nya vattenverket. Alltså att titta på det när jag kom hit och tänkte egentligen skulle jag stått här och berättat om att nu är vi nästan klara. Det var ju tidplanen när ni fattade det beslutet en gång i tiden. Men det har stoppat upp. Och vad är det som har stoppat upp då? Jo, det är ju den här eviga diskussionen som vi alltid har och som är svår när man jobbar med dricksvatten. Att faktiskt komma överens med markägare för att få lov att komma åt de platser där man har bäst förutsättningar att hitta bra grundvatten. Och där har vi jobbat väldigt länge nu. Och där finns ju en politisk styrgrupp till det här projektet, så det är många som är väl insatta i hur det här går.
Och vi har inte hittat en lösning framåt. Men vi har kunnat konstatera att det finns ett exempel på hur man ska kunna räkna ersättningsberäkningar för att få veta på ungefär vilken ersättning man får om man får vattenskyddsområde på sin mark. Vi har tittat vad skulle innebära att lägga ner vattentäkten in i Åstorp, och det kommer man kunna göra. Men vi har så att säga inte kunnat komma in och provborra. Och eftersom vi inte ens har kunnat komma in och provborra på de ställen vi tror det är bäst vatten, så kan vi inte veta någonting om kvalitet eller kapacitet, och då kan man inte börja projektera för ett nytt vattenverk. Men nu finns det ju, och nu har kommit så långt så det finns ett beslut om att hitta tre vägar framåt. Man kan, och de kör vi nog parallellt. Länsstyrelsen kan hjälpa till, så man helt enkelt tvingar sig in med hjälp av länsstyrelsen för att komma åt att få lov att provborra. Tråkig väg, men den går. Det finns Statens fastighetsverk äger mark på annat håll som vi kanske kan få komma åt. De var lite negativa i början, men lite tur och lite diskussion kanske vi kan komma åt där och se om vi kan hitta någonting. Och sen får vi börja titta på de här områdena som vi har tänkt som är prio 2-områden. Där vi kan få hitta bra grundvatten, men inte riktigt säkert. För vi vet var det bästa finns någonstans. Men vi måste komma framåt. För som ni förstår nu så har vi en situation där vi fortsätter växa. Vi behöver mer vatten och vi måste få vatten. Och då behöver vi ha råvatten. Vi behöver ha vatten från borrar någonstans ifrån. Det hjälper inte bara att slå fler på samma ställe. Det är samma sfär vi rör oss i. Och, och som sagt, eftersom vi inte kommer framåt så mycket med vattenverket, så behöver vi jobba med de andra hårdare. Vi behöver också jobba med den här biten. Kommunikation kring att använda vatten rätt. På branschnivå så har vi tagit fram så att var ni än kommer i Sverige så kommunicerar man likadant när det är ont om vatten. Det finns en basnivå där vi alltid pratar om hållbar vattenanvändning. Vi måste tänka på hur vi använder vatten, oavsett om vi har gott om det eller ont om det. Vi kommer få mer problem i framtiden var vi än är någonstans. Nästa nivå är spara vatten. Där är vi här nu. Vi är på spara vattennivå. Vi kommer gå ut med kampanjer för att man måste spara på vatten för att vi ska klara sommaren utan bevattningsförbud. Och det är så det kommer vara tills vi får upp produktionskapaciteten. Så vi måste tänka oss för hur vi använder vattnet. Blir det bevattningsförbud, då kickar jag det in. Jag kan säga att för min egen del så lever jag i en liten by där vi har haft bevattningsförbud sedan 10 juni. Och vi kommer ha bevattningsförbud varje sommar fram till 2029, för det är då vår vattenorganisation kommer kunna fixa dit en ledning. Men när man vet vad man ska göra så kan man hantera det. Och det är inte jättejobbigt, men vi vill undvika det till varje pris. Kan man använda vattnet smart redan innan så behöver vi inte ha bevattningsförbud. Så om ni ser att det kommer finnas lite filmer på skärmarna på dagligvaruhallen, det är väl ICA Oj framförallt, där det finns reklam, eller reklam, utan tips för hur ska man göra för att spara vatten på ett klokt sätt. Och vi kommer jobba på Facebook och sociala kanaler för att få ut information. Tänk nu på att använda vattnet klokt, spara vatten, slösa inte med det. Så kanske vi kan undvika ett bevattningsförbud i sommar. Allt sånt här beror ju helt på hur varm sommaren blir. De flesta av oss vill ha en varm skön sommar när det är semester. Är man ansvarig för vägar så vill man helst ha en kall blöt sommar. Överallt annars där man bor. För då blir det lättast, för då slipper man hålla på och springa in på kontoret och jobba med att hantera det. Ja, den längsta processen av dem alla. Jag plockade fram en gammal presentation från 2011 när jag började på NSVA. Och då hade jag skrivit att vi får tillstånd till hösten. Det har inte blivit så. Men jag kan bara säga så, och det här är lite så klurigt, men vi fick ett brev idag vid lunchtid med domstolsutslag från miljödomstolen. Där de i stort sett då, vi måste ju studera domen med våra jurister och se liksom vad de har för skäl. Men vi får tillstånd. Så det betyder att vi kan se en väg framåt. Nu måste vi bara se vad det här tillståndet innebär. Det kan ju innebära stenhårda grejer som gör att det kommer bli jättedyrt. Men i grunden så har de i alla fall inte sagt nej när vi kommer till mark- och miljödomstolen. Sen är det ju alltid med domen ska vara lina laga kraft och sådär. Så jag vill inte vara, men försiktigt optimistisk, att vi kan komma vidare med våra reningsverksfrågor också. För det behövs verkligen kommas vidare med tillsammans med att vi jobbar med spillvattennäten. Nu börjar jag närmare 20 minuter, så jag ska vara snabb förbi de sista bara för att ta lite exempel på vad vi kan jobba med när vi pratar VA. Vi pratar ju om att vi ska vara en klimatneutral bransch 2030. Och det är ju någonting vi vill jobba med att göra. Vi tror att vi måste, då som jag pratade om, ta tillvara på resurserna som finns i avloppsvattnet, minska klimatpåverkan och framtidssäkra. När det handlar om att ta tillvara på resurser i avloppsvattnet så kan jag gärna bjuda in hela kommunfullmäktige, får väldigt gärna komma in och hälsa på Recolab, där vi har det här nya systemet med tre rör ut. I det området som är där utanför så skiljer vi på matavfall,
gråvatten och svartvatten. För att då på ett himla enkelt sätt kunna återanvända näringsämnen i en större omfattning. Få mer kväve, mer fosfor, mer biogas. Det jobbiga med det när man börjar tänka nytt, det är att det funkar ju bara i nya exploateringsområden. Därför att det kräver ju att husen också har fler ledningar än en. Och vi har ju ett befintligt nät som finns. Man kan säga så också, har man dålig kapacitet i spillvattennätet så finns det nu en option. För att om man kan separera svartvatten som är toalettvatten från gråvatten som är allt annat vatten och får hantera det lokalt, då tar man bort 96% av det vattnet som kommer i spillvattenledningen. Och då sparar man kapacitet. Plus att man kan då återanvända det lokalt. Det pågår också ett antal projekt som vi gör tillsammans med VSY där vi tittar på om man kan återanvända dagvatten för att spola i toaletter och sådär. Helst på fastighetssidan så att man kan bygga kompakta, smarta lösningar som gör att man får ett vatten som har bra kvalitet för att kunna använda inne i husen. Men det pågår en hel del projekt kring återanvändning och då, användning av de olika bitarna. Så jag ska inte gå igenom här i detalj, bara konstatera att vi jobbar med alla de här frågorna kring då att återvinna näringsämnen, ta tillvara på värme, energi och vattenåtervinning. Då. Det kräver ganska mycket jobb i nya områden när man ska jobba med byggherrar och andra för att få in nya lösningar, men det går. Och det är miljövänligt. Och ofta är byggherrarna på också för att de vill... Idag finns det en stor drivkraft efter hållbarhet i vad man gör i många verksamheter, inte bara hos oss i kommunerna. Energi pratar jag om. Vi sätter ju solceller på många av reningsverken. Det ger ju en liten effekt av det man förbrukar på ett reningsverk i form av energi. Men ändå ett plus när vi kan sätta solceller. Och sen har ju vi ett jobb att göra på reningsverken när det gäller att utsläppa av olika typer av växthusgaser. Då håller vi på att jobba med hur man kan minska dem. Och sen framtidssäkra. Vi tittar på det här dels med klimat. Vi har ju tidigare tittat när vi fick bidrag på de stora reningsverken. Nu har vi fått bidrag, så nu tittar vi på alla reningsverk när det gäller läkemedelsrening. Vad innebär det? Var är det smartast att ha läkemedelsrening utifrån recipientens status? Så man gör det på rätt ställen. Och sen såg ni den här miljötillstånd, VSU-domen. Som sagt, nu fick vi det idag, så vi hoppas att vi kan komma vidare. Men vi måste studera och se så vi vet vad det innebär. Och i så fall så kan vi börja dra oss vidare med reningsverksprojektet också, vilket har blivit väldigt trevligt. I och för sig är man väldigt glad att man håller på att bygga ett reningsverk just nu. Priserna är rätt höga på den typen av byggnationer i dagsläget. Min sista lilla slide med den här presentationen handlar om då dricksvatten och intäkten. Det är ju som så i vår bransch, jag tror jag sagt den här var förra gången, vi har självavläsning. Och sen så tar man ner vattenmätaren var tionde år och kollar att den går rätt. Vilket innebär att på VA-sidan så har vi koll på intäkten var tionde år. Och det håller inte. Så nu håller vi också på att bli som på alla andra, hör jag på att säga, fjärrvärme el. Det vill säga vi sätter ut mätare som mäter hela tiden. Och som samlar in data så man kan få koll på sin förbrukning på timme och dygnsvis. Och då kanske vi också kan börja jobba med taxor som är progressiva, det vill säga att man kanske får olika taxor beroende på hur mycket vatten man förbrukar, vilken tid man gör det, beroende på vilka behov som finns att styra förbrukningen. Nu blir det en utmanande lagstiftningen då, om man ska börja jobba så. Men först och främst ut med digitala vattenmätare. Så ska man då säga att det är jättebra, men det är komponentbrist i världen. Så det är inte så lätt att få fram digitala vattenmätare och köpa in. Tack och lov så har vi köpt in en hel del innan, men nu är det krångel med det också. Men så fort de kommer in så sätts de ut. Med det vill jag säga tack för denna lilla dragning och tänkte frågor. Vad har du tänkt också? Tack för det ska du ha, Ulf. Är det någon som vill ställa en fråga? Går det bra? Åsa Holmén, varsågod. Tack så mycket ordförande och tack för en intressant dragning. För ett år sedan ställde jag en fråga till dig angående avlopp på landsbygden. Vi har ju antagit en strategi för hur vi ska gå tillväga och vilka verksamhetsområden vi ska bygga ut det kommunala avloppet. Och
Ett år senare undrar jag lite hur det har gått med de olika utbyggnadsdelar när det gäller det kommunala avloppet. Vilka besked som är givna till våra medborgare. Vi står ju för oss att gå till nästa område, Västra Broby. Och där har ju medborgarna fått reda på att det är pausat. Yep. På grund av ny lagstiftning. Och då kunde det vara intressant utifrån mitt medborgarperspektiv att veta lite, hur ser planen ut framöver? Vet vi någonting mer om den nya lagstiftningen om hållbara vattentjänster? Och behöver vi i så fall utifrån vårt perspektiv här i fullmäktige revidera strategin och våra verksamhetsområde? Tack. Japp. Ja, absolut korrekt att jag pratade med det för ett år sedan. Och nu finns det en proposition för vägen till hållbara vattentjänster. Och där ska remissvaren vara in i sommar. Och det är ju så långt man har kommit i den delen. Och vi har fortfarande haft rekommendationer att prata med länsstyrelsen kring att pausa. Utifrån att vi ändå inte vet fortfarande var lagstiftningen landar. Om det kommer bli som så att vi kommer bli fortsatt tvingade ur kommunalt perspektiv. Då har ett tvång att bygga ut på landsbygden där till de här områdena som då är paragraf 6 på vattentjänster. Den andra biten är egentligen kommer vi få lov att ta betalt. Och där har man då velat luckra upp i det. Att du kanske ska bygga ut kommunalt VA, men du kommer inte kunna tvångsansluta någon. Det vill säga du kommer inte kunna skicka en räkning. Och vi ser ju att idag så är de här områdena som vi bygger ut utanför verksamhetsområdena. De börjar kosta 3, 4, 500 000 per fastighet när man bygger ut dem. Så det är dyra områden. Och det är viktigt då att man faktiskt i det sammanhanget man fattar beslut kan säga att man vet vilken intäkt man får utifrån anläggningsavgifterna. Så det svaret är att det har vi kommunicerat till kommunen. Att det är så det ser ut. Jag tror det var en information på KSAU. Men det är fortfarande så att det är ni som i slutändan bestämmer. Om man ska bygga ut eller inte. Om man tycker det är värt pengarna oavsett vad lagstiftningen säger. Men lagstiftningen är inte färdig. Så ur det perspektivet så skulle vi nog. Om det är inte vi som bestämmer i slutändan. För det är som sagt ni som bestämmer om ni vill bygga ändå. Men vi skulle rekommendera att man pausar till man vet hur lagstiftningen ser ut. Så man vet vilken intäkt man kan räkna med. När man bygger ut. Tack för det, Ulf. Då går ordet till Peter Lindberg. Varsågod. Tack för det, ordförande, och tack för dragningen, Ulf. Du nämnde tidigt att ni ser att ni påverkas av den stigande inflationen, och det är ju liksom inget konstigt med det gör vi alla. Men jag skulle vilja fråga där, hur ser du att ni kan klara det inom rådande budget? Och sen hade jag en annan fråga också, och det var liksom våra vattenverk. Hur terrorsäkra är de egentligen, eller mot extremister eller något annat attentat? Tack. Ja, för att börja med en andra så skulle jag nog säga att det är ju sekretessklassad information hur våra vattenverk är säkrade. Så det kan jag tyvärr inte stå här och säga. Hur det ser ut. Men jag kan säga att vi har ett adekvat skydd på vattenverken i kommunen. Det har vi gått igenom i alla kommunerna så att man har ett skydd som är korrekt utifrån så som man förutsätts ha skyddet på våra anläggningar. Frågan om inflation och kostnadsökningar. Ja, det blir tufft för oss i år ska jag villigt erkänna. Vi är ju extremt elberoende och elintensiva. Så elkostnaderna slår hårt. Vi ser att entreprenadindex ökar. Bara nästa vecka så ökar entreprenörerna kostnader på VA-material med 17% och som redan gjort 2 ökningar innan i år. Vi har ju skickat ut till alla kommuner ett förslag till hur vi ska hantera. Vi har varannan vecka nu ett investeringsråd där vi går igenom alla investeringar som ska göras och tittar liksom vilka har stigit för mycket i pris, vilka behöver pausa tills det, som bara beror på kostnadsökningar på liksom asfalt och material och så vidare på investeringarna. På driften så försöker vi alltid hålla budget, men jag ska säga att det kan bli tufft i år med tanke på de stora kostnadsökningarna framförallt på el. Och då har vi ändå säkrat el. Vi har en elhandelsstrategi som styrelsen har beslutat om så att man säkrar stora delar av elkostnaderna redan året innan. Så vi låg ganska väl säkra inför detta året, men det gör vi inte inför nästa år. Så att vi försöker och det är vårt jobb, men jag kan se utmaningar med det. Mm. Tack för det, Ulf. Då går ordet till Roger Nielsen. Varsågod. Tack så mycket, ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Tack så mycket, Ulf, för en dragning. Ja, jag har ju hört delar av den en gång i kommunstyrelsen.
Och det här är ju en fråga som är aktuell på många sätt och vis. Och framförallt för våra invånare, för dem blir det ju en kostnad framförallt. Och dels givetvis tillgången på vatten som drabbar kanske olika hårt. Hur duktig man är på att spara eller inte spara och vilka behov man har. Det som jag känner mig orolig för, det är ju lite med borrarna och så här. Nu är inte jag med och förhandlar, så jag kan ju inte uttala mig. Eller så. Och det är ju inte er uppgift heller. Jag är väl medveten om det. Utan det är ju då vi i kommunen. Och där känns det ju som ett misslyckande när vi då inte lyckas komma överens eller nå en framgångsväg, utan vi ska tvinga oss in. Det gör ju mig orolig. Det är ju inte roligt när vi tvingas ta sådana beslut, om vi nu ska göra det. Och även problematiken med de olika projekten här. Alltså, jag vet inte, det är inte lätt för en lekman i fullmäktige att sätta sig in och ta kloka beslut på det här. Alltså, det kan jag känna en saknad, ett enkelt lättläst material för oss ibland. Och faktiskt välja rätt väg. Men just nu så är vi ju på väg att bygga ut mycket i kommunen. Vi har en ambition att växa. Och frågan är, kan vi det i den utsträckningen vi vill? Och det är svårt för dig att svara på. Jag är väl medveten om det. Men här finns utmaningar som jag känner vi inte riktigt har koll på, tycker jag. Vi har inte tillräckligt bra underlag framme för att veta vilken väg vi ska ta. Och det är jag orolig över. Och jag vet inte om du kan svara på det. Det är ju egentligen vi i kommunen som jag tycker i vissa lägen är bristfälliga. Vart vi vill och har vi säkerhetshält att vi kan gå på den vägen? Ja. Ja, ska jag säga. Det är ju, jag får ta till mig då, det är vårt ansvar att se till att ni får den informationen ni behöver för att kunna fatta beslut. Sen ska jag säga att vatten och avlopp är svårt. Det är ganska klurigt att sammanställa liksom så här enkelt och tydligt utan att det bara blir att så här ska ni göra. Och det vill vi inte göra, utan vi vill liksom bredda den perspektiven. Och då tror jag att det kommer krävas att vi jobbar mer med att skapa den förståelsen och att man kanske får mer utbildning i de olika politiska forumen också kring VA-frågorna, så att man får en lite djupare kunskap för att kunna fatta de här besluten. För det är så många parametrar i många frågor. Ta som jag pratade om bara vattenförsörjningen innan. Liksom. Ja, vi behöver ha björnås för att kapa topparna. Vi behöver den här ledningen för att kunna fortsätta exploatera här. Och vi brukar, i grunden så ska inte VA vara stopp för en kommuns expansion. Så det vårt jobb är egentligen att, och vi ser att det finns kapacitetsbrist i många spillvattenledningar, och då behöver vi vara tydliga med att exporterar man här så kommer vi behöva investera i VA här. Det är det som blir konsekvensen. Men det är datormodeller och det är simuleringar och sådär. Så vi behöver skapa, jag tror vi behöver hjälpa oss åt att skapa en lite djupare kunskap för att man ska känna den där tryggheten. Tack så mycket. Nu har vi både Åsa Holmén och Vivica Andreasson som gärna vill ställa frågor. Kan vi avsluta här sen så vi kan komma vidare i programmet? Så bra. Men vi ställer. Varsågod Åsa, tar du din fråga, ja, Åsa sin Vivica. Tack så mycket. Bra Ulf, väsentligt med information till oss i fullmäktige, och det är därför du är här idag, men även till våra medborgare, bland annat om det här med då vad som händer kring landsbygden. En uppdaterad information där. Ni skrev ett brev för ett år sedan, vilket var bra, och nu behöver vi uppdatera. Och det tänker jag att kommunen tar till sig också tillsammans med NSVA som bolag och för den dialogen och diskussionen med medborgarna. Sen är det ju en utredning, pekar du på här tidigare, din PowerPoint om vattentäkten i Åstorp och eventuell nedläggning av den. Är det en utredning som har kommit i närtid, eller är det en tidigare utredning som fanns när vi tog ställning till ett nytt vattenverk? Allt det underlaget, det fanns ju, ja, men ni tog ställning till ett nytt vattenverk och då fanns ju allt underlag i det. Ja. Jag skulle säga att det mesta har blivit mer tydligt och svårare idag än det var då. Mm. Okej, okay, så det är tidigare utredning och den går ju rätt så långt tillbaka. Återigen så är det ju bra om vi får ett uppdaterat material och vi förstår varför den här nedledningen är nödvändig. Varför det var nödvändigt att stänga två borrar på vattentäkten och plan B på Kvidingetäkten om vi inte kommer fram till en lösning med den placeringen som vi tänker oss. Har vi någon plan B där? Tack. Ja, jag förklarar, vi har de här tre vägarna framåt.
Och i de här projekten så har vi då tillsatt en politisk styrgrupp just för att ha den tydliga kopplingen till alla som fattar beslut, så man vet vad som händer i projektet löpande. Jag skulle säga att de borrarna som stängdes var ju för att de var dåliga och det slogs ju två nya som kompensation för de borrarna som stängdes. Så det är inte så att vi har tappat produktionskapacitet på våra anläggningar, utan tvärtom, vi har mer produktionskapacitet idag än vad vi hade tidigare. Så det är ju inte så att vi inte har kompenserat för de som stängdes. Men jag tänker att det är ju ett beslut fattat, och vi har ju inte ifrågasatt om det beslutet ska göras om. Utan det tycker vi fortfarande var rätt beslut som fattades. Tack så mycket. Ja, då går ordet till Vivica. Varsågod Vivica. Tack fru ordförande, kära ledamöter, ersättare och åhörare. Tack Ulf för en fin presentation. Vattenförsörjningsplan. Vilka inom NSVA har en vattenförsörjningsplan? Det är lite olika. Ja. Det är först och främst så, för att ta fram en vattenförsörjningsplan, så måste vi bygga dricksvattenmodeller över alla orterna. Jag har inte det i huvudet, men jag kan ta dem. Men det finns någon som har det, eller? Det finns några som har det, ja. Framförallt för delar av kommunen. Ja, Åstorp är inte en av dem. Nu får jag nog säga pass på den, för jag har inte koll på den. Nej, vi kollade upp det sist och vi hade ingen. Nej. Så att vi försöker som opposition driva den frågan, okay. För vi anser den ganska relevant. Ja, precis. För det vi har är, vi ofta jobbar så att vi tar fram dricksvattenmodeller. Mm. Och sen utifrån det så tar vi fram hur dricksvattennätet behöver förändras och struktureras och byggas ut. Mm. Sen är det inte alltid det blir en fulländad vattenförsörjningsplan. Vi har det i nästa steg att göra. Mm. Har du något exempel när vi ska gå igång med det hos oss? Alltså något som du tycker är en kommun som är föredömlig? Jag tycker vi är ganska bra här också faktiskt, ur det perspektivet. Men det beror på vad man menar med vattenförsörjningsplan. Alltså om man ser en vattenförsörjningsplan inte som en dricksvattenförsörjningsplan, utan som ett helhetsgrepp över hela vattenförsörjningen. Helhets? Ja, så kan jag säga att det är det ingen som har. Det är det inte, och det har precis Helsingborg fattat beslut om att vi ska göra där. Ja. Och då har det liksom miljöförvaltningen tagit lid i det projektet. Så då kan vi ligga lite bakom där och sen i så fall komma efter. Ja. Tack! Tack för det. Stort tack till dig Ulf att du ville komma hit idag och informera för NSVs verksamhet. Tack så mycket. Önskar dig en glad midsommar. Tack så mycket allihopa. Ja, en applåd kan vi få. Magnus Kaiser. Jag såg du kom in i lokalen. Varmt välkommen Magnus. Det blev med ganska kort varsel, men vi ville gärna höra från dig. Stolen är din, varsågod. Ja, tack så mycket för inbjudan. Jag tänkte jag skulle prata lite om kris- och säkerhetsområdet i stort. Lite grann hur man ska förstå det, men också lite grann om vad som är på gång, vad som är aktuellt. Jag ska också dyka ner i två frågor som är just aktuella då, och det är ju bevakningsinsatserna som vi har kört igång sen i våras här, och jag ska prata lite kort också om Ukraina-krisen, hur den påverkar kommunen. Men annars är det lite mer strategiska frågor som kommer in här, som kommer ligga lite grann i framtiden också och påverka oss som många andra kommuner. Nästa bild, tack. Ska vi se här, var det kanske en bild till före där? Där, tack. Ja, så det här med säkerhet och krishantering, det handlar ju till syvende och sist om att försöka kontrollera och hantera hot och risker så att negativa effekter av den här oönskade händelsen blir så liten som möjligt. Och det betyder det att kan man förebygga händelsen innan den blir en kris, så är det ju naturligtvis att föredra. När krisen sen kommer, ja, då måste man hantera den. Så att det är lite två dimensioner här, och vissa kriser är ju väldigt svåra att hantera eller förebygga. Då behöver man kanske hantera på nationell nivå, exempelvis pandemin. Vissa saker kan man mer kontrollera innan det blir en kris. Så det gäller ju liksom att ha en bra beredskap i det vi brukar kalla för det normala beredskapsläget då, innan det blir en kris då. Och försöka förstå skeenden i kommunen och i omvärlden. Och där samverkar vi ju en del med andra aktörer naturligtvis, som exempelvis Länsstyrelsen. Nästa bild.
Om vi dyker ner just på de här bevakningsinsatserna, och jag kommer till de här lite större frågorna igen då, kring säkerhet och kris, så är det någonting som vi körde igång den 2 april här under våren efter visst planeringsarbete tillsammans med bevakningsföretaget. Och vi har ju avsatt medel för de här insatserna under året, för helåret, omkring 800 000. Och det betyder det ungefär 5 timmar per dygn då, som de här pengarna räcker för bevakningsinsatserna. Och det är ju gator och torg, det är rekreationsområden, idrottsanläggningar och skolor. Det är framförallt de områdena som man då bevakar. Och man brukar prata om tre olika effekter som man vill uppnå med bevakningsinsatser. Den ena är ju då att fokusera på den trygghetsskapande effekten av sån närvaro. Men det kan också finnas brottsförebyggande effekter som man vill uppnå, och säkerhetseffekter. Och här, de insatserna vi gör nu, så är det ju kanske mest fråga om trygghetsskapande effekter, det vill säga att det finns närvaro av väktare. Skulle det vara mer brottsförebyggande, ja, då ska man vara på mer utsatta platser och kanske ha en konstant bevakning på dem. Och handlar om säkerhet, då kan det vara riktat mot exempelvis specifika anläggningar, byggnader, objekt där man har då närvaro. Och det här kan man ju naturligtvis lägga lite tyngdpunkten på, de här tre olika effekterna, beroende på vad man ser är hotet då. Vi använder ju, förutom närvaron då av väktaren, så använder vi också den information som väktarna skapar för att bygga vår egen lägesbild. Så att väktarna rapporterar då in rapporter till oss då, så att vi kan få en bild av vad som händer. Och jag ska inte gå in djupare på själva lägesbilden, men man kan väl bara kort säga det, att det är väl ungefär den lägesbild som vi har haft sedan tidigare, som bekräftas av polisens trygghetsmätning till exempel, och även polisens, ja, den lägesbild polisen generellt har då. Att det förekommer ganska mycket exempelvis nedskräpning och skadegörs på vissa platser. Och att man också kanske har vissa platser som känns mer otrygga än andra och så vidare. Och så att där kan man säga att det är ingenting som avviker där från vad vi vet och har vetat tidigare då. Än så länge i alla fall, kan man väl säga. Nästa bild. Ja, sen när det gäller kriget i Ukraina, man ska gå över på den frågan då, så kan man säga här koordinerar ju och sker ju samordningen ganska mycket från länsstyrelsens sida. Och då har ju länsstyrelsen valt att ha mycket fokus nu på flyktingströmmarna. Så det är väl egentligen den tydligaste effekten av kriget i Ukraina för Sverige och för oss i kommunen i alla fall då. Och här vet vi ju att det vistas personer från Ukraina. Det har varierat lite grann, den här siffran, mellan 20 och 30 personer. Och nu är det ju då så att med den nya, med de regleringar som sker nu då, så till halvårsskiftet här 1 juli då, så kommer ju kommunerna ta över ansvaret fullt ut för de här personerna då. Så att det ligger ju försörjningsansvar också då i större utsträckning för kommunen runt det. Nu de flesta av de här personerna som vistas, de har ju kommit hit på egen hand och vistas på eget initiativ så att säga. Med boenden som man har ordnat själv. Men det är ju en utveckling vi har följt ganska noga under våren, kan man väl säga. För att vi har ju varit en stor osäkerhet i hur den här utvecklingen skulle utvecklas då, och hur många som skulle komma och på vilket sätt då. En annan effekt utav kriget i Ukraina, det är ju naturligtvis försvarsmaktens ökade aktivitet. Vi har inte sett det så mycket kanske i vår kommun, och det beror ju på att vi inte har några övningsområden eller andra objekt i Åstorps kommun då som hanteras av försvarsmakten då. Men det finns lite grann runt omkring här då. Och vi har ju haft en stor övning här nu under våren då, våreld. Och det har det kanske uppmärksammats runt omkring här med ökade aktiviteter på vägar och liknande.
Sen är det ju så då att en del av det som Försvarsmakten fokuserar på och även från Länsstyrelsens sida, det är ju den ökade uppmärksamheten som man ska ha mot kartläggning från främmande makt och det man brukar kalla för hybridhot i krigsförberedande syfte och så. Det kan ju te sig på olika sätt naturligtvis, och det är ganska diffust. Och det ligger lite grann i sakens natur. Vi har väl inte upptäckt någonting sådant här då, men man ska ju vara fortsatt uppmärksam mot det. Och vi jobbar ju lite grann med det också i olika typer av typfall som vi jobbar med från min sida då, så som ger lite vägledning åt vad man ska leta efter. Vi tror ju också då att kriget i Ukraina kommer ju, ja, generellt sett ger ju då en ökad exponering av sårbarheter. Och det kommer nog att kvarstå under hösten. Vi har ju sett nu till exempel med energiförsörjningen. Men det kan ju också vara olika andra typer av viktiga varor, insatsvaror. Kemikalier till exempel för vattenrening och liknande. Och att det kan, den här varubristen då, som redan finns idag, den kan ju också ytterligare eskalera under hösten. Och så det finns liksom lite olika effekter på sekundära effekter av Ukraina-krisen då. Så att det är lite, det är ingenting som har drabbat så att säga kommunen i någon jättestor utsträckning och så, va? Men osäkerheten är ju naturligtvis väldigt stor framöver då. Så att det är ju någonting vi följer. Nästa bild, tack. Ja, jag tänkte bara lite kort säga någonting om de här två övergripande områdena som säkerhetsarbetet omfattar. Säkerhetsområdet är ju ett ganska stort område egentligen. Det omfattar kris och säkerhet naturligtvis. Det är ju då krisberedskap, planering för höjd beredskap, skärpt och höjd beredskap, alltså civilt försvar. Men det är också då krisberedskap här och nu, alltså att hantera extraordinära händelser under fredstid då. Och den sektorn då, det som är kris och säkerhet, den är ju ganska reglerad då med olika lagar och förordningar. Och det finns också en överenskommelse mellan staten och kommunerna via Myndigheten för samhällsskydd och beredskap och SKR då. Så det är en ganska uppstyrd verksamhet och där ska göras då vissa saker under de avtalsperioder som finns då. Nu kan man säga då att säkerhetsområdet också utkristalliseras mer och mer som nästan ett separat område förutom krisberedskapen genom den här nya, eller ja, nygamla säkerhetsskyddslagen då. Den har man ju då skärpt nu då. Den har ju tagit en del uppmärksamhet här under sista året då, att jobba med den nya säkerhetsskyddslagen då. Och de frågor som kommer in där, det är ju lite grann vi var inne på tidigare då med vattenförsörjning, alltså skyddet av skyddsvärda tillgångar i kommunen och de hot då som kan vara kopplade till sån information eller sådana anläggningar. Det kan också röra sig om skydd för otillåten påverkan, infiltration och liknande. Så att det är de tre delarna man jobbar med där. Personsäkerhet, fysisk säkerhet och informationssäkerhet. Det brottsförebyggande arbetet tänker jag inte prata så hemskt mycket om egentligen, utan de har ju sin egen struktur här då och vid andra redovisningstillfällen och så. Man kan bara säga det att eftersom jag jobbar även med det området så är skillnaden här rätt mycket att det brottsförebyggande arbetet inte är reglerat i lag än så länge i alla fall. Det vill säga att kommunen har inga lagkrav på sig att jobba med brottsförebyggande åtgärder. Det som nu kommer att ske här, och det lades ju fram en utredning redan förra sommaren då, det är att ge kommunen ett lagstadgat ansvar för det brottsförebyggande arbetet. Och om nu lagstiftningsarbetet går som det är tänkt här nu då, så är det väl så att det nästa år, nästan exakt vid den här tidpunkten, kommer att införas en ny lag kring kommunens brottsförebyggande arbete, det vill säga halvårsskiftet 2023. Och den kan ju påverka ganska mycket det här området. Lite grann som säkerhetsskyddslagen påverkar kris och säkerhet då.
Man kan säga så här, säkerhetsområdet generellt sett, både när det gäller kris och säkerhet och brottsförebyggande arbete, är ju under stor förändring. Ambitionsnivåerna från lagstiftarens sida är uppskruvade, kan man säga. Och det är ju till följd av de skeenden vi ser både i omvärlden och i landet i stort. Då. Nästa bild, tack. Ja, och när man tittar på hot och risker då, bara lite kort då, så kan man säga det att traditionellt, eller formellt sett, så pratar man ju om den yttre säkerheten. Det är ju alltså hot mot Sveriges säkerhet i form av direkta militära hot eller hybridhot då, från främmande makt. Och här har ju kommunen en del i totalförsvaret då. Sen har vi ju det man brukar kalla för inre säkerhet. Det är liksom hot från terrorism, organiserad brottslighet och övriga aktörer då, som riskerar att destabilisera lag och ordning. Den inre säkerheten och den yttre säkerheten kan gå ihop mer och mer också. Det vill säga att man ser en organiserad brottslighet som kanske tar sig sådana former att också påverka Sveriges säkerhet i stort, exempelvis. Det finns också risker för att främmande makt påverkar den organiserade brottsligheten att kanske utföra vissa handlingar och så vidare som kan påverka säkerheten i landet. Sen finns det naturligtvis olyckor, vädervarningar, bristande tillförsel av el och vatten etc. som vi har kommit in lite grann på tidigare. Det är också en typ av mer risker då, va? I de här två andra fallen här så handlar det om att det finns en antagonistisk aktör, det vill säga en aktör som faktiskt vill illa, så att säga, va? Och vi hade ju i höstas exempelvis en nödvattenövning bland annat tillsammans med NSVA då, där man inte bara spelar upp en olycka utan där också finns en antagonistisk aktör då, som har för avsikt att faktiskt tillfoga skada på vattenförsörjningen. Nästa bild. Det som vi jobbar då med inom säkerhetsområdet i stort, det är ju egentligen att planera, skydda och hantera. Alltså det här är att pandemin till exempel, och den är ju, hade vi ju faktiskt aktuell redan så sent som januari, februari. Den handlar ju om att kunna hantera då de här fredstida extraordinära händelserna. Så krisberedskapen är ju väldigt viktig, och där måste vi nog fortsätta jobba med också för att få bra rutiner och bra struktur för det arbetet. Och vi behöver ju också jobba med ett försämrat säkerhetspolitiskt läge då, där det kan vara så att regeringen då i värsta fall beslutar om skärpt eller högsta beredskap. Då är det ju en annan lagstiftning som träder in. Kommunen måste också gå in i en krigsorganisation, prioritera sin verksamhet. Kommunen kommer också vara tvungen att utföra vissa andra uppgifter som man inte utför i fred. Så att det området är också viktigt att jobba med framöver. Kommunen är ju en del av Sveriges säkerhet, och därför är skyddsperspektivet också viktigt. Till exempel det här med VA-anläggningar. Det finns ju en annan återvärd information och beslutsprocesser kanske och så vidare som en främmande makt vill påverka. Så därför är säkerhetsskyddslagen och arbetet med den viktig. Nästa. Ja, det här är ju samma sak egentligen, men jag tänkte bara prata lite grann kort om att när det gäller då skyddsbiten här då, så jobbar vi då, har vi jobbat här sista tiden med säkerhetsskyddslagen då. Och det handlar ju om att titta då, som sagt, på personsäkerhet, fysisk säkerhet och informationssäkerhet. När det gäller planeringen då, så är det ju den här kontinuitetsplaneringen, risk- och sårbarhetsanalyser och beredskapsplanering för civilt försvar då. Och sen när det gäller då hanteringen, ja, då är det ju att hantera incidenter när de uppträder under normalt beredskapsläge. Och vi kan ju också träda in i en extraordinär händelse som nu under pandemin, där man behöver ha en central krisledning.
Och vi hade ju nu till exempel en utvärdering av pandemihanteringen och det tittar vi ju närmare på hur man kan utveckla det arbetet. Nästa bild. Ja, man kan säga det att de här nya lagstiftningarna, då, säkerhetsskyddslagen här, men också den kommande lagstiftningen kring det brottsförebyggande arbetet betonar egentligen två delar. De är ganska lika på det sättet. Den ena delen är att vi måste föra in mer av ett problemorienterat arbetssätt i de här frågorna. Och det betyder det att vi behöver bygga våra insatser och våra operativa åtgärder på lägesbilder, på ett problemorienterat fokus. Men det är också för det andra då en betoning på roller. Man får in nya roller i eller nygamla, vi har funnits tidigare, men man trycker mer på de här rollerna då. Till exempel att kopplat till säkerhetsskyddslagen ska det finnas en säkerhetsskyddschef. Och man pratar nu med den nya lagstiftningen som kommer att träda i kraft nästa år då, förmodligen då brottsförebyggande arbetet ska då ledas av någon form av samordnare i kommunen. Det kommer ju mer krav, men det tillförs ju också mer resurser till kommunen. Både när det gäller brottsförebyggande arbetet tror man nu att det kommer mer resurser kopplade till den kommande lagstiftningen. Det är lite mer oklart exakt hur mycket det kommer att vara. När det gäller då civilt försvar här nu tror jag att man har pratat om 80 miljoner. Det kommer komma till och distribueras ut i kommunerna. Det är inget ansökningsförfarande, utan det kommer komma det. Men vi vet inte exakt hur mycket det som kommer för vår del då. Nästa bild, tack. Ja, det som ligger framför oss här nu då, det är ju mycket det här med att alltså, man kan säga att säkerhetsområdet tidigare har ju inte varit kanske jätteprioriterat. Och det är ju därför lagstiftaren också har gått in och skärpt upp till exempel säkerhetsskyddslagen då. Och det civila försvaret har ju också varit underprioriterat under lång tid. Nu är det ju väldigt mycket av de gamla strukturerna som man inte har haft tidigare, som man nu ska bygga upp igen då, som har funnits tidigare och som man ska bygga upp. Och det är ju ett ganska stort arbete, ganska mycket fokus på det strategiska arbetet kring att etablera de här strukturerna. Hitta smarta och effektiva sätt att relativt snabbt då få det här på fötter då. Så att det är en ganska stor transformation egentligen utav säkerhetsområdet vi ser, skulle jag säga då. Och det är ju likadant, det är inte bara för Åstorps kommun, utan det här gäller ju för alla kommuner egentligen, står under samma tryck kan man säga då. Nästa bild. Ja, jag tänkte bara nämna lite kort under hösten här några fokusområden som vi kommer att ha. För nästa mandatperiod nu då, som inleds här då, så säger ju lagstiftningen att det inledningen på varje mandatperiod ska göras en risk- och sårbarhetsanalys. Så det ska vi försöka komma igång med. Man ska också ta fram en plan för hur kommunen ämnar att hantera extraordinära händelser. Båda de här två delarna har funnits tidigare, men det ska ju som sagt förnyas då. Vi kommer också jobba fortsatt med rutiner och processer för beredskap, larm och incidenter. Det finns ju till exempel i en policy som för säkerhet som har antagits av kommunen. Så, 2020 så har man ju tryckt mycket på det här med incidentrapportering och så. Så det jobbar vi vidare med. Säkerhetsskyddsanalysen kommer att vara fortsatt prioriterat. Här kommer ju också granskningar från Länsstyrelsen under hösten. Och här finns ju då risk också för att om man inte fyller upp det här då, att det kommer utdelas viten och så. För att det här är, man trycker mer och mer på det här helt enkelt. Vi ska titta också fortsatt på krigsorganisationen och dess bemanning. Och sen det här med kontinuitetsplanering, det är lite kopplat till risk- och sårbarhetsanalys, är ju, som vi kunde konstatera med vatten, också en viktig sak att fortsätta jobba med. Nästa bild. Ja,
det här är bara lite en avslutande bild lite grann av säkerhetsområdet för att ge lite perspektiv på komplexiteten. Vi säkerhetsområdet omfattar ju både det som är riktat mot kommuninvånarna men också det som är riktat mot kommunorganisationen. Så att vi har ju inte bara att skydda kommuninvånarna utan vi har också lagstiftaren säger också att vi måste skydda kommunorganisationen och de skyddsvärda tillgångarna i kommunorganisationen. Vi måste både jobba strategiskt och vi måste jobba operativt i det här då. Och när vi jobbar då mot kommuninvånarna till exempel för att förbättra säkerhet och vi jobbar operativt med det då, så det är det ju exempelvis då åtgärder som närvaro och väktare. Det är ju det här med vaccinationen som vi hade jobbat en del med under våren. Det är att hantera olyckor och så vidare. Alltså allt det man ser som kommuninvånare ute i samhället. Men sen har vi också ett strategiskt arbete som vänder sig mot kommuninvånarna som man kanske inte, som inte är riktigt lika konkret. Men, och där kan jag nämna då till exempel det här med planering av skyddsrum, vattenförsörjning återigen då. Det kanske inte är någonting man ser dagligen men som ändå kan påverka kommuninvånarna om det går illa. Så det har ju också varit sådana här frågor som skyddsrummen till exempel som varit aktuella under våren. Sen de här nedersta delarna då, det är ju sånt som då kanske inte kommuninvånarna ser men som är där vi har lagkrav på oss då. Och det är ju att hantera sådant som sker mot kommunen då, hot, inbrott, olika typer av incidenter. Men det är också då som sagt att jobba med de här analyserna och skapa rutiner, planer och strukturer. Och det är klart att har vi inte de delarna längst ner, då kan vi inte, tror jag, få riktigt bra snurr på de övriga delarna heller och vice versa. Så de här påverkar ju varandra och det är att jobba i de här olika dimensionerna kan man säga. Där avslutar jag. Tack. Tack för detta, Magnus. Går det bra att ställa frågor? Jag ser Vivica Andreasson, hon begär ordet. Varsågod, Vivica. Tack, fru ordförande, kära ledamöter och åhörare och ersättare. Tack så mycket, Magnus. Jag har hört en gång innan i socialnämnden 17 mars. Vet jag bara redovisa en del utifrån samverkan i Åstorp, eller tryggare Åstorp som det heter numera. Jag reagerar bara lite grann när jag lyssnar och hör så blir det väldigt många fina ord. Det blir också mycket analyser som ska göras. Det är problem neutralt alltså att hålla fokus, det är lägesbilder. Och någonstans kan jag känna att vi vet om en stor del av problematiken i Åstorp. Vi har rätt stora utmaningar när det gäller narkotikan, den här brottsförebyggande verksamheten. Och det jag då funderar på att nu sitter här 31 politiker, 7 olika partier, det är val i höst. Vad skulle du trycka på? Är det viktigaste för oss i Åstorps kommun att tänka på? Om du hade fått obegränsat resurser, vad hade du satsat på att göra för att bättra på alltså det brottsförebyggande åtgärderna? Vad är det du tänker att du skulle vilja göra? Ja, alltså om man tittar på det brottsförebyggande arbetet så tror jag ju att jag tror ju ändå att det kan vara ganska, som du säger då, så tror jag att vissa saker känner vi till och det behöver vi ju komma vidare med. Sen tror jag ju att det finns vissa saker som man inte ser så att säga ute då, som den organiserade brottsligheten till exempel, som man nog behöver titta lite närmare på. Den kan ju vara kopplad till narkotikaförsäljning, men det behöver ju inte vara det då. Men vad kan vi då som kommun göra, menar du? När du säger titta lite närmare på det. Vad är det vi kan göra rent konkret? Ja, alltså jag tror att man måste ha en tydligare bild av hur det ser ut. För att liksom kunna specificera de insatserna egentligen. Det har ju förekommit tidigare i underlag där man har sagt till exempel att Åstorp har utsatta områden eller segregationen är väldigt stor. Och det vill jag hävda inte är fallet. Så att jag tror att det är lite blandat. Vissa saker känner vi till och det tror jag man skulle kunna skriva under. Vissa saker tror jag liksom att förhåller sig kanske inte på det sättet då.
Men jag tror ju att narkotikafrågan är ju viktig, därför att den genererar oftast en massa annan brottslighet. Och så att den behöver vi jobba vidare med. Och då är det ju egentligen både förebyggande på liksom när det gäller efterfrågan, så att säga, och sen då när det gäller tillförseln av narkotika. Tack för det, Magnus. Var det svar på din fråga, Vivica? Ja, jag tror att vi får ta den vidare inom kommunstyrelsen då, lite fördjupande. För egentligen är mitt budskap det att jag skulle gärna se, när man ser den här typen av presentationer, mer konkreta handlingsplaner. Vad blir insatserna? Vad är det som behövs göras? Egentligen mitt budskap. Tack. Tack för det, Vivica. Ingen mer som önskar ställa fråga till Magnus? Då vill vi med detta även tacka dig, Magnus, för att du vill komma hit och berätta mer från verksamheten. Tack så mycket och god midsommar på dig också. Tack. Och ska vi ge han en applåd? Ja, gott folk. Klockan den är 7:50 snart, så jag vill att vi auktionerar mötet. Vi tar en fikapaus på 20 minuter och fortsätter mötet där.
Thank you.
Thank you.
Jag ser att fullmäktige börjar bli redo att återuppta mötet. Jag behöver bara min nämndsekreterare. Jag ser om Linda hon kommer så vi kan starta mötet. Alla väntar på Linda. Så där ja, så återupptar vi mötet igen. Nu så får jag be fullmäktige om att vi går tillbaka till ärende nummer 5, val att justerare. Det är så att vi kan inte utse Gun Friberg som justerar idag ändå, då hon kommer att anmäla jäv längre ner på dagordningen. Så vi behöver utse en ny och vi har ett förslag och det är Minaj Nocik. Så då föreslår jag, eller jag frågar fullmäktige, kan fullmäktige bifalla att vi utser Minaj istället för Gun? Ja. Svarade jag. Nu är vi på punkten 7, avsägelser och val. Och då vet jag att Kristdemokraterna har ett fullnadsval att hantera, Nils Göran. Där var du. Varsågod, stolen är din. När det gäller val till socialnämnden så föreslår vi Barbro Nilsson. Ja, ni hörde förslaget. Kan fullmäktige bifalla att Barbro Nilsson är ny ledamot i socialnämnden? Ja. Svarade jag? Ja.
Och sen var det två uppdrag till och i beredningen, vad heter det? Fullmäktigeberedningen, eller vad heter det? Samhällsberedningen. Ja, där har vi tillfrågat två stycken men vi har inte fått svar så vi får vänta med det. Men det är inget sammanträde förrän 20 september vad jag förstår så det räcker ju till augusti. Ja. Och sen var det i fullmäktiges valberedning. Ja, undertecknade förslagen. Och då hörde ni förslaget att utse Nils-Göran Nilsson som ny ledamot i fullmäktiges valberedning. Kan vi göra så? Ja. Svaret ja. Tack för allt. Tack för det, Nils-Göran. Då går vi vidare till ärende nummer 10. Det gäller borgensram för Björnekulla IT AB för 2022-2023. Och Ronny Sandberg kommer att begära ordet av världen. Varsågod Ronny. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. Den här ärendet borgensram för Björnekulla IT AB är bakgrunden till en utökad borgensram. Det är egentligen att ta hand om nätet, inte fram till de kommunala byggnaderna utan även att kanske ta hand om utbyggnad och sådant i de kommunala byggnaderna, alltså tillkommande nät. Det är lite krav på det här. Som gör att man måste byta en del av anläggningen i byggnaderna. Kommer att göra successivt och sådant. Och som en konsekvens av det så behöver detta lånefinansieras av BITAB. Det innebär att de skulle vilja ha en borgensram upp till ett totalt högsta lånebelopp om 11 miljoner 625 000 kronor. De har ett lån idag på 1 miljon 625 så det är en utökning egentligen med 10 miljoner. Det föreslår kommunstyrelsen och jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för detta Ronny. Ingen mer som önskar begära ordet? Är fullmäktige redo att gå till beslut? Svarade jag. Och det finns endast ett förslag till beslut och det är lagt av Ronny Sandberg och det är bifall till kommunstyrelsens förslag. Så jag frågar fullmäktige, är det fullmäktiges mening att bifalla förslaget? Ja. Svarade jag. Då har vi ärende nummer 11 och det är firmatecknare för Östers kommun. Och Ronny Sandberg begär ordet. Varsågod Ronny. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. Ja, det är dags att fatta ett nytt beslut om nya firmatecknare. Det är inga förändringar med förtroendevalda, men för tjänstemän så är det förändringar. Vi får med vår nya ekonomichef, vår nya HR-chef. Vi behöver också få med vår förvaltningschef för socialförvaltningen Felicia Melgen Sandqvist som jag tror det är de förändringarna som behöver göras. Det finns ett förslag från kommunstyrelsen. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för det Ronny. Och det finns ingen mer talare anmäl. I fullmäktige redo att gå till beslut? Ja. Svarade jag. Och det finns endast ett förslag och det är bifall till kommunstyrelsens förslag och det är lagt av Ronny Sandberg. Och så frågar jag det fullmäktige, är det fullmäktiges mening att bifalla förslaget? Ja. Svarade jag. Då är vi på ärende nummer 12. Försäljning av del av fastighet Örstorp 112:36 till Carl-Erik Benders. Ronny Sandberg begär ordet. Varsågod Ronny. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare.
Ja, här är tre egentligen fastighetsaffärer i det här. Det är Bender, Karl-Erik Bender aktiebolag, som behöver utöka sin verksamhet och vill då köpa mark, och då köper de en del mark av kommunen. De köper en del mark av Stena Metall aktiebolag. För den marken Stena lämnar, så behöver de ny mark. De behöver så att säga sin tomt egentligen. Och då vill de köpa en bit av kommunen. Så det blir egentligen, och sen är det då en affär mellan Karl-Erik Bender och Stena Metall. Men den har så att säga vi ingen del av eller någonting sådant. Så det är två fastighetsaffärer för kommunens del. I kommunstyrelsen så hade vi noterat att de här två avtalen, där stod egentligen att de giltighet med att de har villkorade av att där står i avtalen att de är godkända av kommunfullmäktigestyrelsen, men det är ju givetvis att de ska vara villkorade av att kommunfullmäktige i Östers kommun godkänner avtalen. Det är de gamla avtalen som ni har fått med ut i underlaget, och de kommer att justeras så att säga så de blir korrekta i så att säga fullföljandet av affären. Här är avtal och sådant i. Man har avtalat om det pris som fullmäktige har beslutat om och sådant. Så det är inga konstigheter i den delen som jag ser det. Utan här finns ett förslag från kommunstyrelsen till fullmäktige beslut. Jag yrkar bifall till detta. Tack för detta, Ronny. Ingen mer talare anmäl. I fullmäktige redo att gå till beslut? Svarade jag. Och det finns endast ett förslag till beslut, och det är lagt av Ronny Sandberg, och det är bifall till kommunstyrelsens förslag. Och då frågar jag fullmäktige, är det fullmäktige att meningen att bifalla förslaget? Ja. Svarade jag. Här gick unan. Ja. Så kommer nästa. Och det är ärende nummer 13, och det är en motion från Peter Lindberg att redovisa kostnader för kommunala verksamheter som styrs av lagkrav. Ronny Sandberg har begärt ordet. Varsågod, Ronny. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. Ja, vi diskuterade den en hel del i arbetsutskott. Vi pratade kanske lite om den i kommunstyrelsen och sådant också. I arbetsutskottet så la jag ett förslag egentligen att anse motionen, eller att avslå motionen med hänvisning till tjänsteskrivelsen. I arbetsutskottet så blev beslutet ändå att anse den besvarad med hänvisning till tjänsteskrivelsen och sådant. Och man kan ju tycka lite om den här motionen. Jag tycker tjänsteskrivelsen är välformulerad. Jag tycker man har tänkt till lite i det här. Det är inte så enkelt att dela upp verksamheten, vad som är lagstyrt och vad som är egentligen en frivillig verksamhet. Det är rätt så sammanflätat och sådant på olika sätt. Jag tyckte jag såg något exempel, liksom kommunstyrelse. Ja, vi måste ha en kommunstyrelse. Och så kan man säga, och kommunstyrelsen, man måste ha minst 5 ledamöter och 5 ersättare. Ja, det är egentligen det som är vi måste ha. Sen har vi idag 13 plus 13. Är det då frivilligt att vi har ifrån 5 upp till 13? Hur ska man redovisa? Vad är lagstadgat? Vad är en frivillig verksamhet? Jag tror att det här är en väldigt komplicerad apparat att liksom dela upp det på det här viset. Jag tycker man har beskrivit det på ett bra sätt i tjänsteskrivelsen. Jag förstår liksom tanken bakom motionen här och sådant. Men jag tror inte den är så enkel att hantera på det viset. Så jag yrkar egentligen bifall till kommunstyrelsens förslag att anse motionen besvarad med hänvisning till tjänsteskrivelsen. Tack! Tack för detta, Ronny. Då har Peter Lindberg begärt ordet. Varsågod, Peter. Tack för det, ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Om det är några, jag ser tyvärr inte. Jag vill börja med att hålla med Ronny. Det är en alldeles utmärkt tjänsteskrivelse.
Jag var ju i kontakt, eller Linda kontaktade mig när jag hade lämnat in motionen och förklara problematiken med att skriva en heltäckande tjänsteskrivelse. Och vi kom överens om att den skulle vara lite i mindre format. Men när jag fick den så tyckte jag den var alldeles utomordentlig. Och jag vill tacka både Linda och Jonas för den. Sen så är det som svar till Ronny där, så är ju inte allting enkelt. Och jag förstår det också, att där kommer att bli delar om vi får bifall på den här motionen som kan vara svårare än vissa andra. Exemplet du själv tog upp sa väl sig själv, liksom, om vi har 13 plus 13 men det står lagstadiet 5 plus 5 så är den ju rätt så enkel att redovisa. Det här är en motion som vi hade velat lämna in mycket tidigare, men när läget är som det är så kände vi att nu är det dags att lämna in den. Det har varit goda tider och lång tid. Vi har haft mycket statsbidrag, både riktade och generella. Det är lätt att sväva ut liksom när det är gott om pengar i kassan, men tiderna ser annorlunda ut. Det blir nog bara. Ögonblick, Peter. Det hackar lite i sändningen. Nu är vi lite. Vi ska bara med här. Jaha, det halkar efter lite, så kan du bara upprepa igen, Peter? Ja, nu vet jag inte ungefär var från, men, eller hur länge det hackar, men ja, jo, man, huvudsaken liksom att vi ville ha in motionen är ju den rådande situationen ju, med inflation, stigande drivmedelspriser, el, mat och liknande. Och som sagt, som jag sa innan då, liksom att det är lätt när det är goda tider att pengar försvinner iväg på mycket grejer som man kanske inte behöver. Själv tankade jag bilen i fredags, då var dieseln uppe i 28 kronor. I morse vid 8 så var en kilowattimme kostar 6,70 spot. Snittpriset under dagen har varit 3 kronor. Så för oss sverigedemokrater så tycker jag att vi ska, som socialdemokraterna brukar säga, vända på varje sten för att se vad vi kan göra för att underlätta för våra invånare i kommunen. Och då tycker jag liksom att det här är en viktig sak och en bra motion. Och därför yrkar jag bifall på motionen. Du vill bifalla motionen. Tony Wiklander, du sa någonting nu här precis. Var det viktigt av bör? Vad sa du? Du ville begära ordet, ja. Då, det var det. Jag hörde inte vad du sa, för det var mitt i samtal här. Jag fick i alla fall fatt i ditt bifall, Peter, så är det i ordning. Och Tony, han begär ordet och det har du där. Varsågod, Tony. Som sagt, tack för ordförande. Den här motionen har jag en del invändningar från, och det har ju en hel del andra också. Jag är lite förvånad i såna här orostider och dessutom valtider att motioner ramlar in som går ut på i stort sett en ökad byråkratisering med ett tvivelaktigt utfall. Den som har läst och sett igenom tjänsteskrivelsen, och till den vill också lägga den protokollsanteckning som Anton Holmberg gjorde i KS. De talade sitt tydliga språk. Klagar man över växande byråkrati så ska man nog kanske vara väldigt försiktig med den här sortens motioner. Som är så, jag förstår inte tidigare talaren som talade om att den här skulle till på grund av sämre tider. Det är precis tvärtom. Hade jag haft möjlighet till att delta i stadgenliga gruppmöten så hade jag redan där talat om och prediterat för min ståndpunkt. Jag tycker kort och gott att kommunstyrelsen har varit snäll
som har sagt att vi anser motionen besvarad. Jag hade nog lutat åt till ett avslag. Men för all del, jag går gärna på kommunstyrelsens förslag. Tack. Tack för det, Tony. Ingen mer som önskar begära ordet? Vi är fullmäktige redo att gå till beslut. Nej, vänta, där var en. Rögen Elsen, varsågod. Tack ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Ja, ni verkar ha delade meningar inom Sverigedemokraterna, men det förstår för er. Det kan inte vi ta någon hänsyn till hur ni tänker, om ni tänker så olika inom ert parti. Vi har också diskuterat den här, och jag ser inte det, att det handlar om det är orostider och mer byråkrati eller så. För det här handlar faktiskt om demokrati, faktiskt att kunna förstå. Och vi har haft olika problem genom åren när vi har skulle att fatta budget eller ta budgeten för kommunen. Med underlag, tillgång i tid och dylikt. Och vad där måste vi göra och vad måste vi inte? En del saker är klockrena. Jag tycker ju själv tyvärr, Ronny, du tog ett dåligt exempel. Men det har Peter redan förklarat. Det var ju väldigt tydligt hur många det skulle vara i kommunstyrelsen. Men det finns andra saker. Och givetvis kommer vi behöva göra många saker som inte är lagstadgat. Det är ju självklart som en förmån till invånarna. Men det kan vara bra att veta vilka. Och jag är övertygad, och det har vi också sagt innan, vi måste kunna få en dialog mellan sekreterare, tjänstemän och politiken. Ska vi ha förtroende och tillit så måste vi kunna kommunicera så att vi gör det på ett bra sätt. Och finns det problematik med denna i något mål så är jag övertygad om att en kommunikation med Peter då för att tydliggöra vad man vill kommer att underlätta det. Så jag tror det går att få fram om man vill. Och precis som Peter så önskar vi också få mer information än vad denna svarar. Så jag yrkar också bifall till motionen. Tack för det, Röver. Replik, det blir allt. Varsågod. Kan du få in den? En kort fråga då till de som bifaller motionen. Är ni beredda att tillsätta de tjänster som kommer att krävas för att fullgöra det här? Och det är i så fall ganska kvalificerade befattningar. Ta gärna och fundera lite grann över det. Tack för det, Tony. Ronny Sandberg, vi har ordet. Varsågod, Ronny. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. Ja, Tony är ju lite inne egentligen på det, att den här motionen i tjänsteskrivelsen var där egentligen inget förslag till beslut, utan man belyser ju att ska man mena allvar med motionen så kommer det att kräva en hel del arbete att göra den analysen, att räkna fram. Det är möjligt ni tyckte det var ett dåligt exempel, men jag tycker ändå det är ett målande exempel lite hur verksamheter lagstadgat och en ambition där vi vill någonting annat och sådant. Hur det här behöver värderas och beräknas och allt sådant. Det kommer att kräva en hel del arbete. Det är möjligt som Peter säger att ja, men, i goda tider vi ska förbereda oss för de dåliga tiderna, men jag tror inte... Jag hoppas i alla fall att ingen missförstår egentligen budgetinformation eller de planeringsförutsättningar vi hade. Det ser inte så där jättelätt ut 2023 om vi ska liksom in och börja jobba med det här också. Jag yrkar än en gång bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för det, Ronny. Ingen mer tala anmäl. Fullmäktige redo att gå till beslut. Svaret är ja. Då har vi fått in ett bifallsyrkande från Ronny Sandberg, och det är bifall till kommunstyrelsens förslag att anse motionen besvarad. Till detta har även Tony Wiglander yrkat bifall till. Sen har vi fått in yrkande från Peter Lindberg, och det är bifall till motionen. Och även detta har Örgen Nilsson
bifallit. Är det mig rätt uppfattat? Ja. Svar till ja. Då föreslår jag följande proportionsordning, att jag kommer att ställa kommunstyrelsens förslag emot Peter Lindbergs bifall till motionen. Kan vi göra så? Ja. Då frågar jag fullmäktige, är det fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag att anse motionen besvarad? Ja. Är det fullmäktiges mening att bifalla Peter Lindbergs förslag och det är bifalla motionen? Ja. Jag finner att fullmäktige anser motionen besvarad. Votering. Votering är begärd och ska verkställas. Ni som önskar att bifalla kommunstyrelsens förslag kommer att svara med ett ja. Ni som önskar att bifalla Peter Lindbergs förslag, alltså bifall till motionen, ni svarar med ett nej. Tony Wiglander, du kan ju inte rösta i paddan, men du kan väl komma upp och lämna ditt svar här till Linda då, tänker jag. Kan vi göra så? Eller du kan bara ropa ditt svar. Rösta ja. Och min har laggat ut här. Det är min sann också, Linda. Jag kommer inte in. Mm. Och det är med alla. Så, då har vi ju fått ett resultat. Och vi har fått in 14 ja och 17 nej. Och det innebär att fullmäktige vill bifalla Peter Lindbergs förslag. Och det är att bifalla motionen. Då går vi vidare till ärende nummer 14 och det är taxorna för anläggningen med Bjärshög Arena Årstorp. Ronny Sandberg begär ordet. Varsågod. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. Ja, väldigt kort. Den här frågan har ju behandlats av kultur- och fritidsnämnden. Och kommunstyrelsens förslag går ju i linje med kultur- och fritids förslag till beslut. Så det innebär bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för detta, Ronny. Ingen mer som begär ordet? Anser fullmäktige ni redo att gå till beslut? Ja. Svaret ja. Och det finns endast ett förslag till beslut och det är bifall till kommunstyrelsens förslag. Så jag frågar fullmäktige, är det fullmäktiges mening att bifalla förslaget? Ja. Svaret ja. Då har vi kommit till ärende nummer 15. Och här så anmäler Rickard Ridvall jäv. Och ärende 15, det är Finsam, Söderösens samordningsförbunds årsredovisning för 2021. Och Ronny Sandberg begär ordet. Varsågod, Ronny. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. Ja, vi har fått underlag här. Dels årsredovisning, här finns revisionsberättelser, allt sådant. Och förslag till beslut, jag har också en tjänsteskrivelse från kommunstyrelsen. Men kommunstyrelsens förslag här är att tillstyrka att Söderösens samordningsförbunds
årsredovisning och förvaltningsberättelse för 2021 godkänns och att bevilja styrelsen och de enskilda ledamöterna ansvarsfrihet. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för detta, Ronny. Ingen mer talar anmäld. Är fullmäktige redo att gå till beslut? Svarade jag. Och vi har endast ett yrkande att ta ställning till och det är bifall till kommunstyrelsens förslag och det är lagt av Ronny Sandberg. Så jag frågar fullmäktige, är det fullmäktiges mening att bifalla förslaget? Ja. Svarade jag. Då kan Rickard komma in igen. Då är vi på ärende nummer 16 och det är bokslut för kommunförbundet AV Media 2021. Och här anmäler Gull Friberg, Jäv. Även Sten Hugosson. Marcus Möller. Du anmäler Jäv. Det gör det inte. Nej, ni har bytt plats, eller? Du satt i styrelsen under 2021. Ja. Och då måste du anmäla Jäv eftersom att du prövade. Ja. Så. Linda, hon har koll. Det är bra vi har Linda. Så. Ronny Sandberg, du begär ordet, va? Det var där, ja. Varsågod, Ronny. Ja. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. Ja, det här är ju rätt så likt fast ett helt annat företag, Kommunförbundet AV Media Skåne. Här är också ett förslag till beslut. Vi har också här fått givetvis allt underlag och sådant som har gått ut till fullmäktiges ledamöter. Men kommunstyrelsens förslag är att årsredovisning 2021 för AV Media Skåne godkänns och att bevilja direktionen och de enskilda ledamöterna ansvarsfrihet. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Ingen mer talar anmäld. Är fullmäktige redo att gå till beslut? Svarade jag. Och vi har endast ett yrkande att ta ställning till och det är bifall till kommunstyrelsens förslag och det är lagt av Ronny Sandberg. Så frågar fullmäktige, är det fullmäktiges mening att bifalla förslaget? Ja. Svarade jag. Då får ni gärna inta er plats igen. Och då har vi kommit till kvällens sista ärende och det är anmälningar och delgivningar. Och då frågar jag fullmäktige, kan ni notera dessa och lägga dem till handlingarna? Ja. Svarade jag. Då var ju kvällens fullmäktige ju redan slut och midsommar står för dörren. Och sommaren lika så. Då får jag önska er allihopa en väldigt glad midsommar. Och önskar jag en riktigt trevlig sommar. Tack för ikväll. Tackar. Avslutar vi mötet. Jag kan inte ha med de pengarna, men jag kan betala.